Livet leker. Jag har ramlat, fått skrubbsår och gräsfläckar, men livet leker. Ge mig två till och livet dansar. Jag dansar, mina gräsfläckar är fläckfria. Med din hand i min så är vi fläckfria. Vi andas tungt. Analysera varje andetag i dina armar, jag darrar. Du dunk, svett. Handsvett, vi har aldrig gett, aldrig känt, men det känns oförnekligt rätt och allt är fel. Du är inte min att äga och det är fel att kräva, men mitt hjärta kräver och min hjärna hatar. Allt och inget bevisar att du vill ha mig. Vad är det som skapar väggen, muren och farthindret? Mina fläckar smittar inte, med din hand i min så är vi fläckfria. Ge mig fyra till och jag är vilse. Jag lovar att jag litar på att du är rätt väg. Om du gör, gör du. Sluta vara så oklar, onykter. Du gör mig osäker. Är mina fläckfria fläckar, fläckar på din fantastiskt fläckfria själ som är din förfulla, fulla existens.